Ja! Du har ju fått jättemycket frågor om det. Eller vi har fått väldigt många som vill att vi ska göra en smoothie challenge. Ja, vi börjar idag med smoothie challenge. Vad behöver vi göra först då? En hand av sådana här ingredienser. Ja, fem stycken goda. Fem stycken goda. Och fem. Och fem äckliga. Är ni taggade då? Du ska ju göra det här ihop med, vem är det du har bredvid dig? Tindra. Och vem är Tindra då? En kusin. Ja, kusin till dig. Men vi sätter igång, nu går vi till affären då. Ja! Så vi kan ta riktigt äcklig barnmat. Slottsgryta. Tror jag något ännu äckligare. Torsk, det tror jag är svinäckligt. Åh gud, du kommer få spisa den själv. Den tar vi. Är ni taggade tjejer? Inte så värst. Tänk om du får ingefära då. Och äcklig juice. Du är lite kattig nu, jag tror inte du riktigt vet vad det här kommer innebära, Lily. Jag tror att det här kommer vara asroligt. Du skulle ta ett kaviar! Ja, men blandat med rädisor. Och, ska ni presentera dem då? Ja, det här är då glass tror jag. Nu, har vi, nu presenterar du de goda. Ja, de fem goda. Nu får du vara snabb då innan glassen smälter. Titta. Glass. Jordbär. Hallon. Josen. Lime. Kiwi. Ja, och de äckliga är potatismos och torskbarnmat. Ingefära, lakritspulver, paprika och rädisor. Ja. Och den äckliga juicen är blodapelsin. Så ni kommer nu då alltså att välja, ni kommer dra vilken juice ni kommer få. Mm. Och sen så kommer vi dra vem som får. Jag tror vi ställer in alla ingredienserna i mitten då, va? Ja. Så. Nu ska vi ta juicerna, de goda och de äckliga. Mm. Så jag tar den här nästa. Jag tar den denna. Jag fick hallon! Ja, den här. Jag fick äcklig! Nej! Proviva hallon! Ja, då kör vi. Och vilka är det va? Jordgubbar. Lakritspulver. Nej, lakritspulver!
Och så den här juicen här. Och så lägger jag vill få jag tar denna. Och du fick glas. Nej, glas. Ja. Ingefära. Ingefära. Ja. Mm. Kan ställa. Men då blir du frisk. Då blir jag frisk. Ja. Oj. Ja, ta nästa lapp. Hej, ska du ta? Hej, ta. Jag har bara en sån här kvar. Lime! Oj, vad fick du gilla? Det är gott och fräscht. Ja, du fick kiwi. Åh, kiwi. Yes. Nästa lapp. Okej, okay, ja, och då måste jag ta blomma. Rädisor. Ska jag ta? Mm. Paprika! Ja. Jag kan ta upp plattan. Jag kan. Oj. Ja, jag tar den här. Men det var mina. Nej, du får en. Då får du ta den sista, Hailey. Mm. Och se. Tänk om det blir manor. Hallon! Ja, då får du vet jag vad Hailey fick. Oh, du fick barnmat, Hailey. Potatismos och torsk. Fast, när man äter det på riktigt, då är det faktiskt ganska... Klios och lakritspulver och hallon. Mm. Och nu tänkte jag ta en sån här rädisor. Fast de måste nog skölja. Skölj dem lite där. Jag tar tre stycken. Är du taggad, Hailey? Ja. Lite. Kommer du ihåg vad du hade fått nu då? Mm. Jag satt nästan här. Ah, det är jordgubbar. Det är paprika. Barnmat och kiwi. Och ingefära. Och godjuice. Rädisor i nu. Mm, rädisor i. Och nu tänkte jag ta glass. Mm. Ja, det kommer nog bli gott med glass. Då kommer du få extra mycket. Ja, det kommer jag nog göra. Du tog ju väldigt lite av det där. Ja, jag tog väldigt mycket. Jag kan hjälpa dig. Mm. Men vet du vad, det här är ju med challenge, då får man ju det som man får liksom. Mm. Men Hailey, du kommer ju få äta sånt bara sen. Tindra får ju sån, oj. Tindra får ju sån äcklig pulver. I med limen! Man kan säga att det här blir som en liten drink. Den ser ju ändå rätt god ut. Jag tror att rädisorna kommer ju liksom inte kännas av. Nej, men lakritspulver tror jag. Ja, hur mycket lakritspulver tror du? En halv sked typ. En halv liter. Sked. Vad tycker ni tjejer? Lite mer lakritspulver, va? Ja. Nej. Jo, lite mer lakritspulver. Jag såg ju inte när du låg i. Nu ska vi se. Ja, minst. Får du lägga i mycket av det goda och lite av det äckliga då, Hailey? Min taktik. Hailey, vad hade du nu då? Först lite juice. Tyvärr hjälper det med juicen tror jag, för den är så tung. Stopp, stopp, stopp. Eller ska vi ha lite till kanske? Du har inte så mycket flytande annars. Vi ska ta den här. Så. Man måste skölja jordgubbar. Ja. Jag kan skölja. Så, Hailey, ska du hålla den? Tindra, eller hej, Tuva, du tog ju fram vatten, det var ju bra. Ska ni provsmaka nu då? Drick, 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 drick. Jag ser ju ingen spykänsla än i alla fall. Det var jättegott. Jamen. Jag tror att vi slarvar lite med de äckliga ingredienserna. Jag ska också smaka. Smaka på min Tina! Först smaka på Tindras. Var den god? Jag smakar på Tindras. Jag känner att till nästa smoothie challenge får vi ta mycket äckligare saker. Ja. Typ kaviar eller någonting. Mm. Eller rått ägg. Mm, det var väldigt god. Smakade på linje. Smakade typ grädde. Eller båda var goda. Ja, men nu sammanfattar vi det här nu då. Vilken tycker du var godast, Tuva? Mm, det med glass och jordgubbar och... Hallå, Tuva. Men vet du, i början så var man såhär, bara, oh, det här kommer jag inte gilla. Men sen så gick det bra. Ja, det gick bra. Ska vi köra en riktig smoothie challenge? Det här känns som att det här var en liten light-version. Ni ska ju inte tycka att de här är goda och ni sitter ju och typ dricker den här nu. Men det får vi göra någon annan gång. Var den inte god? Men du dricker ju ändå. Jag ska få smaka. Min med. Vad var det?
Jag smakar typ nyttigt ju. Ja. Man kan brända. Nu är den här. Nu ska jag be en båda. Den här var ju skitgod. Ja, jag vet. Okej. Ja, men du. Hailey. Mm. Tack för nu. Tack för nu. Nu ska jag bada. Hoppa. Ciao, ciao. Ja.